Brukar du drömma dig bort ibland och tänka att du vill utomlands och fiska stora, starka fiskar? Ibland behöver man inte åka så långt. Det finns faktiskt riktigt stora fiskar i Östersjön. Och man behöver inte speciellt stor båt för att fiska på dem. Varmt välkommen till Fina Fisken. I dagens program så befinner vi oss i Grisslehamn och vi ska fiska lax. Vi ska trolla lax utanför Understen. I vanliga fall så flänger vi runt i Sverige och besöker diverse fiskebåtar och annat skoj. Men idag ska ni få följa med till mitt hem, till min fiskebåt och fiska. Och för att få ett bra fiske idag så ska jag fiska ihop med Stefan Trumman Trumstedt. Som vi i vanliga fall är vana oss i gäddfiskesammanhang. Men den här gången så blir det lite lax också, för det är du också duktig på. Ja, det ska bli riktigt kul. Ja. Och jag tror förutsättningarna är perfekta. Så jag tycker vi ger oss iväg direkt. Nu åker vi på en gång och tar den. Vi tar dem nu. Kanon. Nu ska vi ta en lax. Amen. Från Grisslehamns gästhamn är det ungefär 40 minuters marsch dit vi ska fiska. Vi fiskar i vattnet mitt emellan Åland och Sverige. Den stora mängden av fisk har inte kommit in än, men den fisken som har kommit in är väldigt stor, så vi bestämmer oss för att göra ett försök. Vilken dag! Man behöver absolut inte en sådan stor båt som Blanka för att trolla lax i. Det går bra med vilket flytetyg som helst. Det viktiga är bara att man själv tycker att det funkar bra och att man klarar att hålla en hastighet någonstans mellan 2,4 och 3 knop. Blanka marschar ungefär 24 knop och då förbrukar de 46 liter i timmen. Trollingfarten är cirka 2,8 knop och då förbrukar vi cirka 1 liter i timmen. Båten är drevad med duopropp och det är en dieselmotor som tickar under oss. Nu är vi framme. Nu ska vi sätta ut grejerna. Och det här med laxtrolling, det är lite småkomplicerat. Men vi ska göra vårt bästa nu för att förklara hur det funkar. Vi har här en massa spön. Ett gäng av de här spönarna som är i mitten, de ska vi ankra i liner på sidan här, på pulkliner. Och några stycken spön ska vi sätta på de här riggarna som vi ska fira ner på djupet och fiska djupt. Så man fiskar på bredden på ytan och man fiskar på djupet. Du börjar med att sätta ut ytspöna. Ja, det tycker jag. Då tar vi upp en pulka. De har vi på golvet. Och här uppe har vi byggt som små hjul. Kul hjul. Karbinhake. Och så. En fin liten pulka. Sen måste vi ha en... En rolig detalj, hundkopplet. Ja. Det här är för att komma åt linan, för att kroka på spö, eller linorna från spöna sen. Nu är vi ute på vandringslax och det är lax som ska upp i älvarna norröver. Och de kommer oftast ytligt från ytan ner till en 15 meter. Även om det är 100 meter djupt här så går de väldigt ytligt och känner ja, på vägen upp då. Sträcker vi upp den där, fint då? Jajamän. Han kommer som skjuten här. Det ser bra ut, va? Då drar jag åt hjulet här och då stoppar jag så att det inte kommer ut någon mer lina. Och... Jajamän. Tror man släpper upp där och hundkopplet, nu ser man varför hundkopplet ska användas. Ja. Så att man får tag i linan och kan jobba med den. Jajamän. Perfekt. Och där ute svävar nu pulkan. Perfekt. Ja. Nu ska vi sätta ut ett litet ytspö. Jajamän. Först sätter man skeden. Sen 10-20 fot bakom sätter man en blytyngd. Sen... firar man ut önskad längd, ungefär 150 fot, och sen sätter man en linutlösare på linan. 10 fot eller? Vad sätter du blyt på, Trumman? Ja, jag lägger ut 20 fot nu ungefär och sen sätter jag blyt då. Så nu hänger betet här bak en bit och sen så ett litet bly som håller ner skeden i vattnet. Och sen en liten nypa som håller fast den på linan. Och sen firar man ut hela paketet. Ja. Och nu när jag kör väldigt kort här i början så måste jag hålla ner här så att den går ut. Första betet längst ut, kort lina, ytligt. Och sen är det ju så här för att det inte ska trassla när man har så många spön. I det här fallet så måste vi sätta det här spöet längst bort från pulkan. Så när det löser ut så ska den inte ta linorna som kommer. Just det. Så det nappar där, då släpper det klippet så hamnar betet rakt bakåt. Amen. Och de andra två kommer vi kvar. Ja. Vi kommer fylla på här med ett par spön till bakom. Amen. Så att man krattar i bredd. Räfsa lax. Mm. Mm. Tar vi nästa. Ska du hitta på för
släplängd nu då? Hur långt efter jag ska släpa? Jag kommer att fiska den här rätt så långt bak, alltså 180 fot. 180 fot. Och lite mer bly på då. Hur mycket bly då? Jag tror jag lägger på en 2-ounsare, 56 gram. 56 gram bly, jajamän. 180 fot. Det tycker jag låter bra. Första spöet fick släpa bara 20 fot bakom pulkan och andra spöet sätter vi 180 fot efter pulkan. Sen är det viktigt en sak till, det är det att när du har släppt ut spöet så här, att du sätter på knarren och ser till att du har en rätt broms på grejerna. Glömmer du det här, dels så märker du inte när du hugger och har du för hård broms, då smäller linan av. Eftersom det är så stora fiskar, så att det gäller att ha lagom slivbroms så att den kan jobba mer än fisken då och att du har knarren på så du märker när den nappar. För det blir en hel del saker som ska göras. Man ska sätta ut grejerna, man ska köra båten, man ska hova fisk. Exakt. Och trassla och ha sig. Nu är vi två stycken idag, jag och Trumman. Och vi har hjälp av autopilot och det fungerar ganska bra när det är sånt här väder. Och det är så öppet hav som man fiskar på. Men annars är det nästan en förutsättning eller ett måste att man är tre. En som kör båten och en som hovar och en som drillar. Det är väl för det bästa fisket. Ja. Men vi har klarat det på två förut. Ja, en besättning om tre personer är nog att föredra. Medan solen värmer på, vinden drar på lite så sätter vi fyra spön på första pulkan. Trumman byter sedan sida och sätter den andra sidan. Och jag gör mig klar för att visa lite hur riggarna fungerar. Ja, Johan vill ha rätt så tungt längst ut. Han hade fisk på den här som han tappade här för några dagar sedan. Då ska vi ta och få ut de här djupriggarna som alla är så nyfikna på. Det är blylod som sitter här nere i vattnet. Med en liten gummigrej så att de inte ska snärta av. Då kan man vinscha ner de här och sätta fast linan där på. Och på det viset kan man fiska djupt och bra. Låt mig demonstrera. Så. Vi börjar med att vi släpper ut det här första betet. Vi kommer sätta två spön på den här riggen. Och tanken med det här är dels att man ska få ner det. Men sen också att man släpper ut. Det här släpper vi ut 30 fot. Och sen bara någon meter ovanför så sätter vi nästa spö. Och nästa bete. Och det sätter vi på 40 fot. Och då blir det som ett litet stim som simmar bakom båten. Och då kan man få dubbelhugg, eller hur tror man? Jajamän. Ja, och det är kul. Då nappar alltså på. Då kommer laxarna in så här efter och så ser de. Åh, det är två strömmingar. Vi får en var och så smack. Så står vi här med varsin i solen och garvar. Så 30 fot släp. 40 fot släp. Och hur många fot emellan ska det vara? Jag brukar ha mellan 2-3 meter. Men säg 9-10 fot emellan då. 9-10 fot emellan. Ja. Varför pratar vi fot för, tror man? Det har bara blivit så. Jag menar, många räkneverk på djupriggarna då, som är i fot egentligen, så jag vet varför inte. Alltså det är fot mycket på utrustningen. Ja, och då blir det att då pratar vi i fot jämt. Hur lång är en fot? 10 fot är 3,3 meter eller något. Det kan vara trevligt att reda ut. Jag brukar säga 30 centimeter för att vara någorlunda. Ja. Då har vi den ute på 30 fot. Och då ska vi ta ner linan på det här viset. Klämmer vi fast den. Det är markerat vart man ska klämma fast den. Vi klämmer fast den där. Så den håller i hårt i grejerna. Och sen ska vi fästa den här i vajern. Och så kommer den att dra ner hela paketet neråt. Till det djupet. 40 fot tror jag Trumman sa att vi skulle köra, va? Stämmer. 40 fot. Lägg den på 42. 42 fot. Fäster vi upp den här. Och sen är det dags att fira ner. En kul grej med de här rullarna är att man kan dra dem här ett kvartsvarv bakåt. Då får man bara 75% bromsverkan. Det är jättesmidigt att ha dem när man kör på riggar. På med den på vajern. 10 fot emellan dem, 7 fot emellan dem. Och så hissar vi neråt. Fot. Sitter de på. Så kan man spänna upp spöna så här.
så att de bockar neråt. Så när fisken hugger, då löser det där klippet ut. Och då är det viktigt med en bra spöböj här uppe så att det inte slappar för mycket emellan där, utan att den går, fisken går på och får spöt direkt. Stenhårt, eller hur tror man? Jajamän. Jag tycker att det här fisket är så ballt det kan bli i Sverige. Jag menar, vi har ju inte de här stora marlins och yellowfin och sånt där, men det här är så nära big game vi kommer i Sverige. Exakt, det här är svensk big game. Så enkelt är det. Nu tog jag upp en sån här sked bara för att vi lite kort skulle titta på den. Oj, det är en nattströmman. Det bara sprutar, Lina. Ja. Plottar du? Ja, jag plottar den. Han lossnade. Han gick. Han gick. Plottra, sa trumman när det högg. Ja. Och det gör vi. Vi lägger en punkt direkt när det nappar. Och det är för att markera ut var tar vi fisken någonstans när vi ligger och korsar i strömmarna. Då hittar man tillbaka till vissa fläckar. Man får inte göra så att man börjar fiska de fläckarna mer, för då blir det väldigt missvisande i sin egen statistik. Men däremot så märker jag nu att där jag plottrade ut den här fläcken nu, är inte första gången som jag har plottrat ut en fisk på den fläcken, om jag säger så. Jag är inte jätteförvånad att det hugg precis. Nej, nej, nej. Har ni känt då? Ingenting, kom. Är det laxburgare? Jajamän! Nej då, det är rena vanliga hamburgare här. Men skön suger! Efter hamburgerlunchen så tar jag och vilar en liten stund i soffan och till höger i bild fäller ett spö. Ja, vi har bränt den faktiskt. Ja. Brände en igår och brände en idag. Där! Nu har vi den! Ja, nu är det fisk! Nu är det fisk! Plotta nu! Ja, plotta den. Nej, han lossade den med. Nej, han simmar som satan! Fisken gör en våldsam rusning till höger och jag parerar genom att vrida ratten styrbord och trycka på. När jag svänger styrbord så rätar jag upp fisken så att vi får den mera rakt bakom båten och undviker att det trasslar i de andra ytspöna. Det är lite rackare, men det är kul. Ska jag ligga kvar på den här kursen eller? Ja. Ja, då kommer jag bak och hjälper till. Ja, det var riktigt het. Ja. Samarbetet mellan spömannen och den som är skeppare är otroligt viktigt och det är ett lagarbete hela tiden att fiska lax. Det är därför jag tycker att det är så himla kul. Oj, vilken fin! Ja. Det räcker så. Det räcker så? Ja, ja. Ska vi ta hoven? Gör vi, va? Ja. Tänk att du kunde fånga den trumman. Ja, ja. När man hovar en lax så håller man tillbaka nätet med pekfingret, sänker hoven och sen tajmar man så att spömannen lyfter spöet och backar in fisken i hoven. Det är det smidigaste och enklaste sättet. En härlig fisk, tror man. Ja, kul. Gick bra. Till slut så. Ja. Ja, ramlade på en. Ja, vad kul. Det var på vårt djupaste spö på djupriggen. Du var så kul för du var så envis med att ha den där på 42 fot. Jag frågade flera gånger om du inte skulle ta upp den, men du vill ha kvar den där nere. Ja, jag kände att vi behövde den där nere. Ja, ja, ja. Och som sagt, den tappar fjäll otroligt mycket här och det betyder att det här är ingen vandringsfisk som ska upp och leka i år, utan den är här för att äta ström och skarpsill. Gick lite djupare då och oftast är uppväxarna lite mindre då. Just det, så den är stationär här i området hela tiden, om man säger. Och den bor här. Exakt. Nu bor den inte där längre. Nej. Nu ska vi nämligen, det är snart midsommar, bli gravlax. Trevligt. Ja, det blir trevligt. Ja. Och det är alltid godare att äta någonting som man har fångat själv. Ja, det här är det bästa som finns, alltså få tillaga. Ja, det jag ser här att det är fin gravlaxbit där och det blir kotlett där. Där ja, men det är trevligt. Jag tycker att vi riggar om nu och tar en till. Nu ska vi ta en till. Ja, det är bra. Smack! Smack! Just nu har jag visat för trumman en strömkant som är upptäckt på ekolodet. Vi fiskar just nu helt rätt och det ger en direkt utdelning. Du ser vart mina fiskar tar. Jag åker så här hela tiden. De tar aldrig där. Fisk! Fisk! Jag sa mitt i strömmen. Mitt i strömmen. Ska du ta den, Johan, eller? Nej, kör du, trumman. Eller jag, ja. Nej, ta nu. Plotta då. Du kan, ja, det är redan klart. Det är plottat och klart, gubben. Jag tar och aktar spön här så vi får jobba med den här lite. Går du först? Vänta.
Ta han hårt, trubban. Ja, den här drar bra alltså. Det är bra knuffa. Skojar du? Jag tar ner farten lite, lite. En stor lax har gått till anfall på en ismo gröngul med vit rygg. Ja, men det är bra. Jag tycker att det är bra. Du vet, den här, du får dra ner gasen alltså. Du vet, den tömmer linan. Nu går det fort! Det gör en blixtsnabb rusning åt babord sida och jag hinner inte med att sträta upp båten. Fisken hamnar framför pulkan och vi får ett litet missöde. Nu är han framför pulkan. Skynda dig nu! Ska den vägen? Va? Den vägen. Sånt här händer ofta när man trollar lax och det gäller att bara ta det lugnt, inte få panik, så reder man oftast ut problemet ganska lätt. Är du säker? Nu. Där, du är fri. Ja. Är din. Ja. Fisken är snabbt utredd, trumman har tvärkontroll på läget och ordningen är återställd. Han är 130 fot rätt ner nu. Du vet, den här fisken, han tog 200 fot i en rusning. Det är bra. Ja, det är kul. Det är nästan 70 meter. Ja. Det är en stark fisk. Ja, den är stark. Känner du att det är en sån här bra laxdag idag? Ja, det är perfekt. Nu är han rätt under båten här alltså. Det han vill inte upp den här jäken. Nu simmar han med svallet här nere. Jag kan inte rubba den. Han bara står här nere. En härlig känsla. Ja, skojar du? Va? Jag kan inte göra någonting. Men vad ska du göra? Vi fiskar lite. Jag tror vi tar bort den här ändå. Ja. Jag gillar inte att ha den här. Det är ju nästan omöjligt att landa stillastående. Oj, nu sticker han. Ja, men den jobbar där. Den jobbar så, laxen. Nu drar han igen. Håll koll bara så att det inte blir dåligt med lina. Så det är nästan bara bra om den får gå lite trött. Så hinner vi fixa den här. Ibland så får man fiskar som är ganska trötta och man kan landa dem relativt snabbt. För de har vandrat långt kanske. Men ibland så har fisken fått vila, äta upp sig och är klar att kanske gå och ta nästa steg i sin vandring. Och då är de så här riktigt bråkiga och då är det tufft att landa dem. Är du med? Ja. Yeah. Jävla nätet. Ja. Vänta, vänta. Upp, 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 upp. Oj, låt den gå fint där bara. Tänk bara, det här är härligt. Det är så härligt att drilla en stor fisk på det här viset. Vi har perfekt väder, det är stilla. Vi har rensat en del spön. Johan har koll på skutan. Och jag får drilla. Ja. Det fina med att lägga med växel i är att fisken hela tiden pekar huvudet mot oss. Den kan inte svänga. Det är bra. Och då är det bara för dig att backa. Bara att den känner när vi drar, då är han inte färdig. Ja. Han kämpar där, trumman. Han drar bra. Han håller lite där. Då. Styrbord! Och jag som var precis på det. Nej, han vill inte. Nej, du får nog jobba lite med den här. Trumman, du får nog jobba lite. Ja, men det är kul. Det är fiskar, det är fina fisken, det är fina fisken. Skojar du? Ja, det är löjligt. Va? En drömlax. Trumman har vid det här laget insett att han drillar sitt PB. Och nu hoppas vi verkligen att allting ska gå bra. En jävla bråkig historia alltså. Han vill inte, vet du. Nej. Du måste nästan dra ner igen alltså. Jag får inte in han. Ja, vill vi ha in han då? Du menar alltså att vi ska ta upp den här i båten? Ja. Det ska vara något snöre som hänger där. Ja, det är det jag har. Man kan hålla bort nätet. Jag har inte hunnit fixat det. Jag är lite ledsen för det just nu. Nej, han drar igen. Nej, det går inte. Det går inte. Det är lugnt. Oj, oj, oj. Den är fin alltså. Johan? Ja? Kan du lägga ner bommen? Hopp!
Jag lossnar den! Satan! Vilken fight! Oj, oj, oj. 45 minuter och sen klev hon av. Ja, ja. Det är för jävligt. Men, ja, det var men värd. Problemet är att när du fiskar så eller drillar så länge ja. Med en fisk, ja. Det juckas upp. Ja, visst. Och absolut. Den där gick rätt upp och ja. Hoppa. Och jag skulle tippa att den här fisken var plus minus 15 kilo. Ja. För jag såg den ja. Nu. Den var väldigt hög alltså. Ja. Det var en superfisk. Jajamän. Men vi har fått tag på henne i en bra stund. Ja. Och vi har fått bjuda tittarna på lite rejäl laxfiske och laxfiskeunderhållning. Ja. Så man får nog vara nöjd ändå. Det är så här det är att sportfiska. Men vet du vad? Det är bara ut. Ut igen, ut in med igen. Grejerna. In med grejerna. Kvällen ja. Är inte sluten. Nej, nej, nej. Vi tar en till. Nu tar vi en till. Jajamän. Just den här vackra fisken, ja, den fick ju simma vidare. Och ibland så praktiserar vi faktiskt catch and release. Laxfisket har varit ganska trögt den senaste tiden, men det har landats många stora fiskar. Den här fisken på 14,9 kilo fick jag tillsammans med min kompis Ida Santesson bara andra turen det här året. Det var en fantastisk fisk. Och med de här fina bilderna så tackar vi för oss och hoppas att vi ses snart igen.